Hej på dig! Vi tar och eh, fortsätter och eh, den här gången ska vi rita en landskapsbild Alltså, jag vill ha någon form av grej som jag kan ha bakom eh, gubben helt enkelt i spel Som vanligt ska vi göra den här Tileball så att vi kan använda den i datorspel och få ändarna att eh, sys ihop på ett trevligt sätt eh, Personligen? Använder jag min penna för att rita och eh, jag gör det i programmet krita som är gratis och finns för alla plattformar att eh, bara tänka sig. Jag gör ett eh, nytt dokument, säger att den ska vara 600 x 600 med eh, 300 Upplösning, jag vet att jag sa 32 bitar men det är 32 punkter per tum, vi vill, det är 300 DPI som vi vill ha på den här. I vanlig ordning en RGB-bild med 8 bitar per kanal. Vi tar och skapar det här nya dokumentet. Så, jag har nu här en bild som är 600x600. 600. Kan zooma in i den på det där sättet. Det första jag vill göra är att göra bakgrunden. Så bakgrunden vill jag ha blå. Jag tar och börjar med att välja en ganska mörk blå färg. Något sånt där. Det får bli, bli, bli min mörkblåa. Sen väljer vi en ljusare blå färg. Eh, Kanske något sånt där... Så! Det får bli bra. Så upp i vår färgväljare har vi nu två färger. Vi har en mörkare blå och en ljusare blå. Jag klickar på den där och berättar att jag vill ha den typen, förgrund till bakgrund i den typen av färgning jag vill ha. Sen väljer vi gradient-toolet som kommer att ge mig en gradient. Om jag drar ett streck så kommer jag att ta och göra ett nytt lager och göra det där i. Kallar det nya lagret för blått exempelvis. Jag vet inte om det är ett bra namn eller inte. Jag gör ett nytt lager blått och här ser vi då att den kommer då att gå ifrån bakgrundsfärgen till förgrundsfärgen. Jag börjar inte längst upp utan lite längre ner längst upp så jag låter några pixlar vara kvar så att säga utav den gamla så jag håller ner nere där och drar hit ner. För att få den här linjen rak och det är bra om den här linjen är rak så håller jag inne skiftknappen. Då snappar den till rakt i 90 grader. Rakt åt sidan eller rakt upp och ner. Jag släpper den lite ovanför där där tycker jag vi har gradientfyllt den här bra. Så nu har vi bakgrunden färdig. Det ska vara grönt där bak. Så det jag vill göra nu är att göra med ett nytt lager. Vi kallar det här nya lagret för grönt. För nu ska vi ha in lite buskar här tänker jag. Okej, okay, jag vill rita buskar. Jag ser till att rätt lager är valt. Jag ser att det där lagret är valt därför att det är det lagret som har liksom bocken på sig. Nu vill jag rita lite buskar här. Jag... Tar och, ska, jag tar och väljer min sån här ellipsmarkering. Och så ritar vi lite ellipser här och var. Sådär, det får bli en bra ellips. Nu ska jag välja en mörk grön färg som jag ska fylla det här med. Något sånt där blir ganska bra, så jag tar och fyller den cirkeln. med det där Det blev lite för mörkt, tar en sån där mörk. Ja, det där ser gladare ut. Så jag fyller en första cirkel med den där. Sen tar vi och gör en ny ellips. Den nya ellipsen får se ut så där, fyller den här nya ellipsen med eh, samma gröna färg. Kan vi göra ytterligare en ellips. Ellips ska vi ha, var har vi den där? Ellipsmarkeringen och så gör vi en sån ellips. Fyller den ellipsen med grön färg. Och en sista ellips. Nu tittar jag på höjden här ungefär. Det är inte noga, vi kommer att snygga till det där sen. Men jag tittar lite grann på höjden där i alla fall för att få in det någorlunda. Och så tar vi och fyller den sista ellipsen med grön färg. Sådär, nu har vi fått lite färg på det här. Jag tar markera och Avmarkerar allting. Sådär! Nu har jag fått lite artefakter här omkring. De där vill jag ta bort. Jag väljer en vanlig pensel. Går upp i listan. Jag gillar den här Basic 1-penseln. Kan vi dra på storleken på den här penseln en aning. Så! Nu vill jag Zooma in lite grann i bilden, för nu är det lite pilligt. Inte mycket pilligt, men lite pilligt i alla fall. Jag vill ta bort de här grova felritningarna här, rätt sagt det som blev kvar när vi ritade med vårt ellipsverktyg där. Sådär. Här har vi lite kvar nere i bilden. Så jag tar då fyller ut alltihopa. Kan zooma ut lite grann så vi ser hela bilden och ska vi ta och gasa upp storleken på penseln en aning och fylla den här ytan med vår gröna färg. Nu vill jag att början här borta och början där borta ska aligna ihop så jag väljer verktyget för att måla så att säga horisontellt och så tar vi och fyller på här tills dess att vi kommer upp på ett ställe som gör att det ser någorlunda jämnt ut på andra sidan. Något sånt där. Så här har vi då en bra början. Det jag vill göra nu är att jag vill ta och markera hela den ytan. För att göra det så tar vi trollstaven och trollstavsmarkerar den där ytan. Så, nu har vi fått hela den ytan trollstavsmarkerad. Jag vill nu ha en liten border på det här, för jag vill ha en mörkare grön upp till och sen lite ljusare grön som fyllning. Vi skulle kunna ta, prästen och ta en liten mörkare nyans av den här gröna eftersom det ska bli lite grann av konturen. Jag tar och mörkar upp den där lite grann. Så! Så nu vill jag markera en border här uppe på ett par pixlar. Det gör jag genom att säga markera kantmarkering eller border någonting heter den i, i den engelska versionen. En pixel border blir bra, så nu har vi en pixel markerad där. Jag kan zooma in i bilden och se att här är en pixel här uppe som är vald så. Vad vill jag göra nu? Nu vill jag ta ytan här inne och färga den lite mer ljusgrön. Just nu är det bara det som är runt omkring här som är markerat. Så jag går upp under markera-verktyget, säger invertera markering. Nu är det allt annat som är markerat. Perfect! Kan du ta min lite ljusare gröna färg. Något sånt där ser det glatt ut. Och så tar vi och väljer hinken och fyller den här ytan som vi har här nere med hinke. Vill vi göra det lite vackrare ändå skulle vi kunna gradientfylla den här. Om vi går ifrån en ljusare ton av grönt, vi behöver inte ha någon jättekraftig gradient på den här, men låt oss säga att vi går från en ljusare ton av den gröna ner till en i alla fall lite mörkare ton av den gröna. Ska vi ha där... Den var lite dovare grön. Så, nu har vi gradienterna satta. Vi tar gradientfyllningsverktyget. Och Återigen, håller in i skift för att få en spikrak linje. Jag tar och avmarkerar allting. Så, nu vill jag fixa till sidorna här, för sidorna blev ju inte riktigt bra. Så där jag går in på sidorna. Här ser vi att det är andra artefakter kvar. här. Så jag tar min färgväljare. Och välja min gröna färg, sen tar vi penseln. Den penseln som jag gillar. Och så målar vi här lite grann. Det var en, Jesus vilken stor pensel jag har! Jag kan ta en lite mindre. Så där Och så målar vi bort lite artefakter som har blivit runt omkring här. När vi tog vårt selektverktyg. Återigen, vi behöver bara måla halva bilden. Himla praktiskt det där. Nu kan vi nog se till att markera hela den här grönan. Så jag går in under min... Eh, vad har vi den? Trollstaven. Och så tar jag och väljer nu min gradientverktyg. Håller inne skiftknappen för att det ska bli spikrakt. Och där har vi en gradientfyllning. Så! Ja, det där ser ut som en bra början. Vad vill jag göra härnäst? Ja, jag vill bara smutsa till den här lite grann så att det blir lite bättre. Jag tar och börjar med att avmarkera allting. Och sen så vill jag ha någon Stamp och stämpla här nere så jag får lite ojämnheter i det hela. Skulle kunna ta och välja någon av de här färdiga stampsen. Vi har en stämp som heter Grass. Vi kan ta den här Stampen Grass. Välja någon liten annan ton på den gröna, en liten mörkare ton. Och så tar vi våran pensel och ser vad som händer när vi stämpar. Det blir lite för mycket. Jag tar bort den där och väljer en liten ljusare färg. Jag vill bara ha en liten Tendens till det här, ja, det här kan vi hålla på och greja med allt eftersom vi tycker det är kul men på det här sättet så kan vi då smutsa till det lite grann. Och som sagt, allting jag ritar på ena sidan markeras även på den andra sidan. Jag vill inte gärna rita rakt ovanför det här för det ser lite knepigt ut. tror jag. Något sånt där. Så, de här kommer att repeteras och det här kommer att bli jättefint. Så nu har vi smutsat till det hela lite grann och jag känner mig nöjd med den här har blivit så in på exportera och exportera ut den här som en png-bild och sen så har vi png-bilden där som vi kan lägga in i spelet och spela med vetskapen att den här bakgrunden, den har jag gjort själv. Tack och hej!